Yttrandefriheten är en förutsättning för demokrati. Demokrati är mycket mer än bara allmänna val. Demokrati är att olika idéer bryts mot varandra i en fri debatt. Och en demokratisk grundprincip, det är allas likhet inför lagen och allas lika rättigheter inför det offentliga. Därför måste alla människor ha rätt att framföra sin åsikt. Därför måste vi ha yttrandefrihet även när det gäller sånt som vi inte håller med om. Och sen folk lyssnar, det är en helt annan sak. Om människor ska kunna göra ett informerat val, då krävs att de får höra många olika röster. Och när vi går till valurnorna, ja då ska vi välja mellan olika partier som vill gå olika väg och forma vårt samhälle på olika sätt. För att ett sådant val överhuvudtaget ska vara meningsfullt och möjligt, så måste det ju finnas en fri debatt. Då måste ju alla olika åsikter kunna brytas mot varandra. Men om det inte sker, om man tystar vissa åsikter, ja då blir ju i slutändan den demokratiska valhandlingen meningslös. Om samhället ska kunna utvecklas, då krävs att många olika idéer får prövas mot varandra i en fri debatt. Men allt är inte politik. Samhället utvecklas på många sätt och ständigt utanför politiken. Och även där är en fri debatt och möjligheten att pröva många olika idéer och olika sätt att göra saker viktiga för att samhället överhuvudtaget ska kunna gå framåt. Om vi vill ha samhällsutveckling, då duger det ju inte att någon säger att allt ska vara på ett sätt och alla ska lyda. Utan att vi prövar många olika idéer mot varandra för att se vad som fungerar och vad som fungerar bäst. Det är yttranden som ifrågasätter etablerade föreställningar som för samhällsdebatten framåt. Och inget samhälle utvecklas av att alla bara ger dem styrande applåder. Det är kritik, ifrågasättande och granskning som gör vårt samhälle bättre. Som för samhället och samhällsdebatten framåt. Och därför så måste alla sådana yttranden vara tillåtna. Allt annat är att hindra samhällets fria dynamiska utveckling. Och om vi inte tillåter kritik, om vi inte tillåter granskning, om vi inte tillåter besvärliga människor att ifrågasätta och göra sin röst hörd, utan istället bara lutar oss tillbaka och är nöjda med hur allting är, ja då kommer vi ju inte få någon samhällsutveckling. Då kommer ju allt att stagnera. Och ett stagnerande samhälle, det blir på så många olika sätt ett mycket, mycket fattigare samhälle.